Klart. Ett. Två. Kör. Ett Miramax BR här är på innerspår. Två Jim Berenson utvändigt. Två Jim Berenson för ett Miramax BR. Galopp har vi haft för sex Myrsjös timeout. För tre The Pirate. Galopp även för fem Targaryen. Två Jim Berenson i ryggen. Ett Miramax BR. Tredje åtta Peter Pan. Där bakom i andra spår fyra Andy Gale, 11 Oliver. Diskvalificerade nummer 3 The Pirate Andreas Lövdahl samt nummer 5 Targaryen Stefan Persson. Diskade 3 och 5. 500 km tiden 17,2. Bakom Andy Gale, 11 Oliver Our Star, tre rytter då för 12 Windmill Gem. Fjärde på innen 9 Been There Seen That. Invändigt läge även för 7 Liberty Boko med i klungan 10 Jacaran Dupont. Drygt 1700 meter till mål. 2 Jim Berenson i ryggen. 1 Miramax BR. Här kommer 12 Windmill Gem via tredje kilometertiden 16,9. Med 2 Jim Berenson i ledningen 1500 meter till mål. I andra spår 12 Windmill Gem. I ledarryggen 1 Miramax BR, tredje på innen 8 Peter Pan. 4 Andy Gale utvändigt som 2, tredje ytter 11 Oliver Our Star. Följs av 10 Jacaran Dupont. 9 Been There Seen That med på innerspår. Invändigt läge även för 7 Liberty Boko. 1500 har vi på tiden 16,1 alldeles strax ut på slutrundan. 2 Jim Berenson har 12 Windmill Jam på utsidan. I rygg på ledande 2 Jim Berenson, 1 Miramax BR. Därefter på innerspår 8 Peter Pan, utvändigt 4 Andy Gale, 11 Oliver Our Star. Ut på långsidan nu med 700 meter till mål. 2 Jim Berenson har travat 2000 meter, gör det på kilometer tiden 15,6 i ryggen, följer ett Miramax BR. 12 Windmill Gem där i andra spår nu även 8 Peter Pan, vi är inne i svängen. 2 Jim Berenson i ryggen, ett Miramax BR. Så är det ställningarna här i utgången av svängen, 2 Jim Berenson, 1 Miramax BR. Är där bakom vid upploppets början 2 Jim Berenson. Här kommer ett Miramax BR, utmanar dryga hundringen till mål. 2 Jim Berenson. 1 Miramax BR med övertag den sista biten där. 1 Miramax BR. Jorma, han smög med i ryggen på favoriten och så lyfter han ut och så går han förbi med nummer 1 Miramax BR. Ja, det där blev ju jättebra för deras del och det här loppet trodde jag var över när det hade gått 300 meter typ. Det var väl känslan, för det gick otroligt sakta första 500 metrarna och det, man fick bestämma i ledning. Sen tröttnade Windmill Jam och luckan kom för Miramax BR som tog sig förbi enkelt. Så jag vet inte om det var kanske distansen eller det hela med skor eller vad det var. Men nog borde väl favoriten hållit undan. Håller du med, Elin? Ja, men det tycker jag. Sen så såg vi också att han låg på lite under vägen.